Hej! Mitt namn är Astrid Sylvan. Ni är i min atelier. Här pågår arbete med min nästa utställning som öppnar på Bror den 5 februari. Utställningen har titeln När jag sluter mina ögon ser jag allt. Tyvärr blir det ingen under omständigheterna men vi kommer att släppa en ny video, så det är en liten teaser för det. Den 5 februari. Och ni kan alltid boka och komma och titta på utställningen. Varmt välkomna!